För några månader sedan så gick jag in i baptistkyrkan. För där hade de öppen citykyrka, det har de varje onsdag. Jag hade bara vägarna förbi, men jag kom in där och vi hade en underbar gemenskap hela kvällen. Vi talade med varandra och berättade om varandras liv. Det var en man där som hade varit med om väldigt, väldigt mycket. Han hade varit proffsboxare. En av de bästa i Sverige i början av 90-talet. Och levt också ett väldigt stökigt liv. Så han berättade om ett tillfälle när han befann sig på ett fängelse i USA. Och han sökte Gud väldigt mycket. Och så en dag när han står ute på gården på fängelset, så ser han med sina fysiska ögon Golgata. Han ser hur romerska soldater spikar fast Jesus på korset. Och den här mannen, han var inte särskilt icke-våldslig av sig. Så hans omedelbara reaktion är att springa fram och slå ner de där romerska soldaterna. Men innan han hinner röra sig så tittar Jesus in i hans ögon. Jesus säger ingenting, men blicken talar så starkt till honom. Gör det inte. Hindra dem. Jesus eyes look so strong on him. Och sen försvinner den här synen. Och den här mannen, han gick runt i flera år och kunde inte förstå vad det här innebar. För han såg ju hur otroligt mycket Jesus led, hur nerblodig han var. Och hur de här soldaterna plågade honom. Och han såg hur ren och fläckfri och syndfri Jesus var och gick igenom förfärliga. Han förstod det. Varför fick jag inte stoppa dem? Varför? Hur kunde Jesus vilja genomgå detta förfärliga liv? Du kan du sätta ner dig lite? Jag hinner inte med. Förlåt Andreas. Vi har ju pratat om försoningen de senaste två veckorna. Att Jesus har dött för våra synder. För att vi skulle få evigt liv. Och nu tänkte jag att vi tar och läser personsberättelsen i Matteus 27. Som beskriver hur Jesus blev korsfäst. Och vi har varit på läger. Ett läger som handlar om Guds rike. När jag läste igenom Matteus 27 på det lägret, så lade jag märke till att passionsberättelsen handlar om Guds rike. The story of passion is about kingdom of God. För det är så tydligt i hela texten. So visible. Att det som återkommer gång på gång. And it comes time after time. Det är Jesus som kung. Jesus as the king. I Guds rike. In God's kingdom. Några tror att han menar sig vara kung i världens rike. Andra tvivlar på att han är kung i något rike. Men i slutändan blir det så tydligt att Jesus är kung i sitt rike, i det himmelska riket, som är större än något världsligt rike. Så vi tar och läser från Matteus 27, vers 11. Jesus ställdes nu inför landshövdingen. Denne frågade honom: är du judarnas konung? Jesus svarade: du själv säger det. Vi kan stanna där, Andreas.
det Pilatus är orolig för. Andreas, vi kan pausa vid värsta. Ja. Förlåt. Men det Pilatus, sorry. Det Pilatus undrar direkt. Är du judarnas konung? För om Jesus svarar ja på den frågan. Då betyder det att han är upprorsmakare. Det är Herodes som är judarnas konung. Ingen annan. Om någon kommer och säger nej, det är jag som är konung, då är det en rebell som ska avrättas. Och vad svarar Jesus? Han svarar, du själv säger det. I en bibelkommentar som jag läste så står det att det uttrycket är dubbeltydigt. Det kan både vara en bekräftelse och en antydan om att Pilatus måste stå för sina egna ord. Sen står det så här i vers 12-14. När översteprästerna och de äldste anklagade honom svarade han inte. Då sa Pilatus till honom, hör du inte hur mycket de anklagar dig? Jesus svarade honom, inte med ett enda ord, så att landshövdingen blev mycket förvånad. I Jesaja 53 så finns det en profetia om hur konungen Messias lider och dör för människornas synder, för att de ska få evigt liv. Och där står det bland annat i vers 7-8 någonstans, som ett lamm som förs till att slaktas öppnade han inte sin mun. Så Jesus svarar inte på de anklagelser som kommer emot honom, vilket gör förstås Pilatus mycket förvånad. För normalt så försvarar man sig för att slippa korsfästelsen. Men Jesus gör inte. Vi läser från vers 15 till 26, långt stycke. Vid högtiden brukade landshövdingen frige en fånge, en som de själva önskade. Just då hade man en beryktad fånge som hette Barabbas. När de nu var samlade frågade Pilatus dem, vem vill ni att jag ska frige? Barabbas eller Jesus, som kallas Messias, kungen? Han visste nämligen att det var av avund som de hade utlämnat honom. Medan Pilatus satt på domarsätet sände hans hustru bud till honom och lät säga, ha ingenting att göra med denne rättfärdige man. Jag har i natt lidit mycket i en dröm för hans skull. Men översteprästerna och de äldste övertalade folkmassan att begära att Barabbas skulle friges och Jesus dödas. När landshövdingen frågade dem, vilken av de två vill att jag ska frige åt er? Så svarade de, Barabbas. Pilatus frågade dem, vad ska jag då göra med Jesus som kallas Messias? Och alla svarade, korsfäst honom. Han frågade, vad har han gjort för ont? Men de skrek ännu högre, korsfäst honom. Då Pilatus såg att ingenting hjälpte, utan att oväsendet bara ökade, tog han vatten och tvättade sina händer i folkets åsyn och sa, jag är oskyldig till denna mans blod, ni får själva svara för det. All folket svarade, hans blod må komma över oss och över våra barn. Vilket ju inte var så smart att säga. Då frigav han Barabbas, men Jesus lät han gissla och utlämnade honom till att korsfästas. När Pilatus frågar, vad har han gjort för ont?
Då svarar de inte på frågan. De skriker bara högre, korsfäst honom. Och det är en enkla anledning att de inte hade några bra exempel. När Petrus sammanfattade vad Jesus gjorde när han gick här på jorden, då sa han, han gick runt och gjorde gott. Petrus sa det. Och befriade människor från djävulens håll. Han gjorde gott. Han botade människor. Han predikade om rättfärdighet för de fattiga. Han älskade alla människor. Han var vän med syndarna. Med de marginaliserade. Han var deras vän. Han gjorde gott mot alla. Men folket vill korsfästa honom och inte Barabbas, som var en mördare. Och då är det viktigt att komma ihåg att i Guds rike, där dömer man inte ens Barabbas. Det kom ju några människor, några män till Jesus med en kvinna som hade varit otrogen. Och sa, enligt Mose lag så ska hon stenas. Vad säger du? Och Jesus sa, den som är fri från synd ska kasta första stenen. Och då kastar ingen någon sten, utan alla går därifrån. För alla har syndat, utom Jesus. Han var fri från synd. Och han hade med sina egna ord rätt att kasta sten. Man frågade henne, var det ingen som dömde dig? Och hon svarade, nej herre. Och han säger, inte heller jag dömer dig. Gå nu och synda inte mer. Jesus uppmanar sina lärjungar att inte döma. I Guds rike gäller förlåtelse och nåd. Vi ska erbjuda förlåtelse till Barabbas. Förlåtelse till Hitler. För Gud älskar alla människor, inte på grund av vad de gör, utan på grund av vad de är. Däremot dömer världen både Barabbas, eller både de som har mördat och de syndfria. Barabbas kom undan. Från vers 27 till 31 står det så här. Därefter tog landshövdingens soldater Jesus med sig in i pretoriet och samlade hela vaktstyrkan kring honom. De tog av honom kläderna och klädde honom i en röd mantel, vred ihop en krona av törne och satte den på hans huvud. Och i hans högra hand satte de en käpp. Sedan böjde de knä inför honom och hånade honom och sa, leve judarnas konung. De spottade på honom och tog käppen och slog honom i huvudet. När de hade hånat honom tog de av honom manteln, satte på honom hans egna kläder och förde bort honom till att korsfästas. För är Jesus konung? Varför kan han då utsättas för detta? Vi ser här en konung som inte använder sin makt. Och soldaterna tänkte antingen på grund av hur välinformerade de var, att det här var en rebell som hade haft en armé, men nu hade de fångat in honom och nu skulle de avrätta honom för att han menade sig vara judarnas konung. Eller så visste de att det här var bara en kringresande predikant som plötsligt hade börjat mena sig vara judarnas konung. Och därför ska han avrättas. Oavsett vilket, så är det tydligt att de hånar honom och misshandlar honom för att de njuter på ett brutalt sätt av att ha makt över honom. Ja, så är du kung. Här får du en krona av törne. Taggtråd hade det varit i den. Som Jesus är konung,
så använder han inte sin makt. Uppenbarligen. Men Jesus hade makt. Jesus har all makt. Mer än någon kung eller president. Eller diktator i den här världen. I Getsemane innan allt det här hände. När människor kom för att föra bort honom och föra honom inför rätta. I Matteus 26. Vers 51. Till 54. En av dem som var med Jesus förde handen till sitt svärd, drog det och högg till översteprästens tjänare och högg så av honom örat. Då sa Jesus till honom: stick ditt svärd i skidan, för alla som drar svärd ska dödas med svärd. Eller menar du att jag inte kan be min fader att han nu sänder till min tjänst mer än 12 legioner änglar? Hur skulle då skrifterna uppfyllas som säger att detta måste ske? Så Jesus säger honom: stick till svärd i skidan. Men Gud kan sända tusentals änglar för att beskydda mig. Du behöver inte slå till med våld. Jesus har ett enormt änglabeskydd. Men han drar inte nytta av det. Hur ska då skrifterna uppfyllas? Återigen, Jesaja profeterade att Messias, konungen, kommer lida och dö för människans synder. För att vi ska få liv och helande genom det. Så efter detta så rör Jesus vid den här mannen och helar honom. Han får tillbaka ett nytt öra. Jesus vill hela. Han vill inte skada. På lägret så träffar vi en kille som lever i en fantastisk intimitet med Gud. Och har fått uppleva många mirakler utifrån att han är så överlåten till Gud. Han berättade om ett tillfälle när han blev hotad till livet. Fyra killar kom när han gick under en refug. Två höll fast honom vid väggen och två andra höll vakt. Och en av dem som höll fast honom tog fram en kniv och sa: nu kommer jag döda dig. Vem kan stoppa mig? Och den här killen, vår vän, sa: Jesus Kristus stoppar dig. Och de här killarna som då mordhotat honom började skaka som om elektricitet gick genom deras kroppar. Släpper kniven. Och de som håller vakt ropar: fort, det kommer någon, vi måste fly. De springer alla fyra iväg. Men det var ingen som kom. Det var 12 legioner änglar som kom. Så Gud kan beskydda oss. Och Gud skulle utan tvekan kunna ha beskyddat Jesus från att utsätta för denna förfärliga behandling av de här soldaterna. Men han gjorde det inte. Och inte heller sända han den här mannen som jag träffade i baptistkyrkan till att slå ner dem. Jesus går igenom det här lidandet. Trots att han har makt att stoppa det. Trots att han är konung över universum. Vi läser vidare från vers 32 till 37. 32 till 37. I 27, kapitel 27. På vägen ut fann de en man, Simon från Cyrene. Honom tvingade de att bära hans kors. Och när de kom till en plats som kallas Golgata,
Det betyder huvudskalleplatsen. Gav de honom vin att dricka blandat med galla. Han smakade på det men ville inte dricka. När de hade korsfäst honom delade de hans kläder mellan sig och kastade lott om dem. Sedan satt de där och vaktade honom. Över hans huvud hade man satt upp anklagelser mot honom. Och där stod skrivet: detta är Jesus, judarnas konung. Det var hans anklagelse. That was the accusation against him. Vers 38 Verse 38 till 42. Tillsammans med honom korsfästes två rövare, den ena på högra sidan och den andra på vänstra sidan. De som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sa: du som bryter ner templet och bygger upp det på tre dagar, hjälp dig själv om du är Guds son och stig ner från korset. Jag ångrar mig, vi stannar där, Andreas. Alltså, du som bryter ner templet och bygger upp det på tre dagar, hjälp dig själv om du är Guds son och stig ner från korset. Den anklagelse som riktades mot Jesus i det judiska stora rådet, det var: han har sagt att han kan bryta ner Guds tempel och bygga upp det igen på tre dagar. Och evangelierna skriver: det var falska vittnen som kom med den här anklagelsen. I Johannes evangeliet 2 så står det att när Jesus kom till templet i Jerusalem så drev han ut de som sålde djur där, tjänade massa pengar på folks religiositet. Han drev ut dem och sa: Guds hus är ett bönens hus. Ni har gjort det till ett rövarnäste. Och folket där frågade: vad kan du göra för tecken som ger dig rätt att göra det här? Och då säger Jesus: bryt ner detta tempel så ska jag bygga upp det på fredag. Jesus talade ju väldigt ofta i liknelser. Och eftersom de nu stod vid templet så är det ju ändå ganska förståeligt att de trodde att Jesus menade det templet. Även lärjungarna lär ha trott det. Men Johannes skriver: efter Jesu uppståndelse förstod de han pratade om sin kropp. Hans kropp var Guds tempel. Men de här var falska vittnen i och med att de gjorde en liten skillnad i ordalydelsen som fick förödande konsekvenser. Jesus hade sagt: bryt ner detta tempel så bygger jag upp det på tre dagar. Han har sagt att det som han vill göra är att bygga upp templet. Men de sa: han har sagt att han ska bryta ner. Och det sa han inte. Han sa: om ni bryter ner då kommer jag bygga upp. Jesus gjorde bara gott. Jesus välsignade människor. Jesus betjänade människor. Men nu anklagelsen som har spridit sig till folket som går förbi korset är att han har sagt att han ska bryta ner Guds tempel. Vilket han aldrig har sagt. Nu läser vi från vers 41 till 44. Också översteprästerna och de skriftlärda och de äldste gjorde narr av honom och sa: andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han är Israels konung. Han må nu stiga ner från korset så ska vi tro på honom. Han litar på Gud. Nu får Gud rädda honom om han har honom kär. Han har ju sagt: jag är Guds son. På samma sätt blev han också hånad av rövarna som var korsfästa tillsammans med honom. Och notera nu vad den här religiösa eliten säger. Andra har han hjälpt. Men sig själv kan han inte hjälpa. När de säger, alltså det syftar
då på under. Eftersom när de säger han själv kan inte hjälpa, menar de han kan inte stiga ner från korset. Och det kan ju ingen göra av sig själv. Han var ju fastspikad där, det var vakter som såg till att ingen annan tog ner honom. De talar ju naturligtvis om under. Om han var Guds son, då skulle han kunna gå ner från korset på ett övernaturligt sätt. Så när de säger andra har han hjälpt, då syftar de helt säkert på Jesu helande tjänst. Att han hjälpte andra genom att göra under, men nu när han hänger där, då gör han inget under för att hjälpa sig själv. Och då drar de slutsatsen, nej, han var väl inte Guds son ändå. Men i detta så finns en bekännelse. När de säger andra har han hjälpt, då säger de för det första att han gjorde under och att han gjorde gott. Och hur tänker man då när man ser att Jesus ger syn åt de blinda och hörsel åt de döva, när man ser honom uppväcka döda? Och så vänder man inte om från sin synd, utan man tar och spikar fast honom på ett kors och säger, om du stiger ner från det, då ska vi tro på dig. Men att du uppväcker döda räcker inte. Att du uppväcker döda, det räcker inte för att vi ska tro på dig. Borde Jesus ha gått ner från korset för att de här skulle tro på honom? Eller var det bara lögn när de sa att de skulle tro på honom? Och hur skulle vi få evigt liv? Nu kommer vi till den viktigaste delen av texten. När Jesus dör. Vers 45 till 54. Klockan 12 kom över hela landet ett mörker som varade ända till klockan 3. Och klockan 3 så ropade Jesus med hög röst, Eli, Eli, lema sabachthani. Det betyder, min Gud, varför har du övergivit mig? Några av dem som stod där hörde det och sa, han ropar på Elia. Det gjorde han ju inte, han ropar på Gud. En av dem sprang genast och tog en svamp, fyllde den med surt vin och fäste det runt ett spö och gav honom att dricka. De andra sa, låt oss se om Elia kommer och hjälper honom. Men Jesus ropade än en gång med hög röst och gav upp andan. Och då brast skynket i templet i två delar, uppifrån och ända ner. Jorden skakade, klipporna rämnade, gravarna öppnades och många heliga som hade insomnat fick liv i sina kroppar. De gick efter hans uppståndelse ut ur gravarna och kom in i den heliga staden och visade sig för många. När officeren och de som tillsammans med honom bevakade Jesus såg jordbävningen och det som hände, blev de mycket förskräckta och sa, den här mannen var verkligen Guds son. Så blir en solförmörkelse i 3 timmar. Och den här religiösa eliten som bara skulle tro på Jesus om han steg ner från korset, kanske blir lite förvånad, för solförmörkelse brukar ju vara lite kortare än 3 timmar. Ja. Översätt. Yeah, and the religious alike was surprised because a darkening of the sun doesn't last for 3 hours. Och Jesus ropar ut ett klagorop. Det är ett citat från Saltaren 22 som beskriver hur Messias lider. Och då är det några där som tror att han ropar på Elias, som sagt. Jag läste i en bibelkommentar att det var en vanlig tanke
bland judarna på den här tiden att Elia kunde på något vis hjälpa dem som var i nöd. Så att det verkar som att de liksom tänker sig, kanske Elia kommer och hjälper honom. Men Elia kommer inte och hjälper honom. Gud tar inte honom ner från korset. Han dör. Han dör verkligen. Han böjer ner huvudet och dör. Och då rämnar universum. Då uttrycker hela skapelsen Guds smärta och sorg för att hans son har dött. Skynket rämnar i templet. The curtain of the temple is ripped. Det delas i två delar. Det var alltså det skynke som skilde det allra heligaste från resten av världen. Där saker som påminner om Guds mirakler på ökenfärden. Som tavlorna med 10 budorden som Gud hade skrivit. Arons stav som började grönska på ett övernaturligt sätt för att Gud ville bekräfta att han hade utvalt honom. Sådana saker var förvarade där och det var absolut högheligt. Överste prästen var den enda som fick gå in där. Det gjorde han en gång per år. Annars var det ingen människa som var där. Men nu öppnades vägen mellan det allra heligaste och resten av världen. Och det blir en jordbävning. Och det är ju inte en övernaturlig händelse i sig, men det är en märklig timing. Jesus ropar med hög röst och dör. Klipporna rämnar. Och döda uppstår. Massvis med döda uppstår. Eller uppväcks, ska jag säga. Det är en skillnad på att uppväckas och uppstå. Man uppväcktes för att sen dö igen. Det är fortfarande ett fantastiskt vittnesbörd. När de sen kliver upp ur sina gravar och säger, ja, vi var döda, nu lever vi igen. För att Messias dog för mänsklighetens synder. Och officeren och de andra soldaterna, de ser allt detta. Och han säger, den här mannen var verkligen Guds son. Det man säger när man ser det här fantastiska. Man säger inte, men ska vi spika upp honom och se om man kan göra det också, eller? Han var Guds son. Och även detta är ett sorts politiskt uttalande. Det handlar fortfarande om riket. Eftersom kejsaren, som officeren lyder under, kallar sig för Guds son. Så jag ska sammanfatta med att betona några punkter som syns i den här texten om Guds rike. Så är det för det första att det bygger på att betjäna och att segra genom lidande och uppoffring. Jesus segrar över djävulen, över allt ont, över döden, genom att själv utblotta sig och dö. Övergiven av människor, hånad av människor. För det andra så bygger det på genuin altruism. Altruism är ett ord som används mycket, mycket mindre än dess motsats, egoism. Det säger ju en hel del om samhället som vi lever i. Jesus gör detta helt och hållet för andra. Han underhåller sin makt. Och det kan människor inte begripa. För om Jesus har hjälpt andra och inte hjälper sig själv, då säger fariseerna eller de skriftlärda, det är för att han inte kan göra det. Att han hänger där för att han vill det. Det finns inte i deras tankevärld. Ingen vill väl lida. Ingen vill väl dö. Men Jesus ville det. Och han ville dö för oss. Han ville dö för mig. Han ville dö för er alla.
oss alla. For everybody. Han tog vårt straff på sig. Syndens straff på sig. För att vi skulle få evigt liv. For us to have eternal life. Och det sista, poängtera då, som märks väldigt tydligt, det är att försoningen är väldigt, väldigt karismatisk. Frågan om tecken och under finns hela tiden närvarande. Varför gör inte Jesus under? Han som har gjort så fantastiska saker, borde han inte göra under för att slippa detta? Sen när han dör, när det är fullbordat, när den heliga försoningen sker och Jesus tar på sig syndens straff, då sker under. Och det är något som John Wimber lärde oss, att Guds rike handlar om tecken under. Tecken under handlar om Guds rike. Och det är tydligt här, försoningen handlar om Guds rike. Allt hänger ihop. Everything is connected. Linked together. Jag har mött många gånger kristna som tycker att det karismatiska är liksom en bigrej. Det är många som tror att Gud kan göra under då och då. Men om man snackar för mycket om det så blir de lite osäkra. Ja, men det behöver man inte betona så mycket. Men det handlar om Guds rike. Det handlar om det centrala, det Jesus predikar. Det handlar om att Gud har all makt. Gud är konung. Konungarnas konung. Han kan göra vad som helst. Även ta sig ner från det kors om han vill. Men han vill inte. För att vi skulle få evigt liv. Och det är mäktigt. När någon som har all makt väljer att inte använda den för vår skull, för att han älskar oss. Amen. Amen.